Jämfört med föregångaren då är den här mera följsam och slänger snön bättre och är, ja, går mycket lättare för traktorn. Mycket flexibel är hon ju på alla möjliga kanter. När man kör stora planer och skogsbilvägar och en jättebra plog. Jag har testkört den här ända sedan i höstas och ser att det är mycket bättre med hjul på försäsongen, för då sliter det mycket på skidor när man försöker att åka och passa sig lite grann. Då är fördelarna med hjul mycket bättre. Och fördelen med det är ju när man kör på industrin, då blir det inte så hårt. Då är fördelen med hjul där och då. En jättebra plog.